Ja, hej hej och välkommen till Stickfight här på Figwip. God jul! Hur slänger man saker? Masken! Nej, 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 nej! Hur slänger man saker? F! Ja, men jag vet, man vet ju inte. När man precis har spelat andra spel, du vet. Ja, det hatar man med när det händer. Jävlar. Jag sköt backen i ansiktet, han har ont nu. Alltså backen. I got a high ground now, man! I got a high ground, Anakin! Det är Fortnite i 2D! Det hade varit en grej, kanske. Uh-oh. Vadå? Fortnite i 2D. Aj, aj, aj! Woo! Nej! Ping, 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 pong, bang, bang! Aj, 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 aj. Vad gör du? Jag har inte ens träffat dig, tror jag. Ping, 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 pong, bang, bang! Så har jag bara... Aha! Huh! Ping, ping! Aj! Ping, ping, boom! Ping, ping, aj! Hur många skott ska jag behöva träffa dig egentligen? Jag har ju träffat dig nu ett par hundra gånger. Jag fattar inte hur ibland, hur många... Jag undrar om det är så här att beroende på vart man träffar är lite beroende på hur mycket skada den ger också. Headshots ger mer, ja. Där kan vi gå illa i bit! Illa, det är varmt i min tå. Helvete. Jag fick inte ens använda vapnet. 3-1. Vapnet som vi kämpar för. Boo! Den där är min! I told you, man! Okej, men då är den där min! Okej, satan. Den där är min! Okej, du gör så. Upsi, bopsi. Fan också. Jag vann. Ja, det där var lite udda. Det blev jag lite förvånad över. Ja, jag med, för jag sköt med pistolen. Kebabspett! Ingen fara, du vinner detta också säkert. Nej, det gör jag inte. Men hur... Ohoho! Jag fattar inte, Figgen. Hur många gånger ska jag behöva kebabspätta dig i fucking ögat för att du ska dö? Gott folk, det är... Dö! Är du från Norrköping? Ja, men vad i helvete? Spel, skärp dig! Hopp! Där klarar vi! Men hur mycket desynkproblem är det i det här spelet då? Alltså, skit ner dig! Spel! En gång har jag träffat dig. Två gånger har jag träffat dig. Tre gånger har jag träffat dig. Fyra gånger har jag träffat dig. Fem gånger har jag träffat dig. Sex gånger med lasersvärdet genom halsen ska du fucking träffas för att dö. Spel! Nu var det där en kniv och inte ett svärd, men vem räknar? Ja, men bara en sån sak. Kiss. Ja, det är ingen fara. Du överlever väl det här som alla andra gångerna. Freeze, mother trucka! Vad roligt! Nej, fucking... Det här är inte roligt. Varför spelar vi det här? Whippet och typ alla spel han spelar. Varför spelar vi det här? Därför är det... Kolla nu! Du missar. Aj, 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 mormor. Du är ett ormbo. Kom här nu, ditt lilla... Min frisyr är ett ormbo. Jag är Medusa. Varför sitter jag fast? Vilken jävla tur då att jag sköt det sista skottet där så jag åkte rätt ner. Ja! Jag blir så förvånad när jag överlever saker. Men vad fan. Den där överlevde du dock inte. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nu får kolla, nu ska vi... Sex slag. Okej. Alltså, den där är OP, va? Ja, man träffar fucking ansiktet på det också. Jag har ju ganska mycket ansikt att träffa också. Nej, alltså det här är helt sjukt. Hopp! Det kommer bli en olycka! En olycka! Fan, det är den där. Is it in his keys? That's what it is. Oh yeah! Hopp! Ormarna döda Vippet nu! Men snälla, dö! Vad är det här för spel? Vad har du satt på? Jag har inte satt på någonting! 200 liv till Figgen, ett liv till Whippet. Ja, hade det funnits en option så hade jag självklart gjort det. Men nu finns inte det. Se.
Men! Hur är det möjligt? Man frågar sig gång på gång. Vänta, jag fick du en liten usia. Nu ser jag inte du ingenting. Mig. För den här skjuter fucking marshmallows. Ja, den gör. Nerf gun. Jag berättar för dem som inte vet det. Anledningen till att man säger att nerfa i något spel, det är för att man tycker det är för dåligt. Eller för bra. Jag kommer inte ihåg. Varför heter det nerf? Tänk på en historielektion här. Det sket sig. Aj, som fan tar dig. Lille vippit. Lille vippit. Har en orm. Har en orm. Tack. Och så ner i ormarna. Anna-Karin! Koko! Jag hatar detta spelet. It makes no fucking sense, alltså. På riktigt. No fucking sense makes det. No crapping assing sense. Oj, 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 oj. Upp. Oj, oj, oj. Ska du skjuta ormar där? Det kanske blir effektivt och bra, jag vet inte. Gud vad du pangar. Nu hamnar du i lavan lite grann där, Whippet. Ja, det är så bra tycker du. För jag har käften. Brrrt. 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 What? Nej, inte vad arg. Figgen. Det är ju ganska tajt ändå. Hopp. Men inte lika tajt som... Nästa match vi kör. Aj! Det kommer en ormer! Ormer, du dum i... Va? Vad är det för jävla... Du skjuter sönder dig! Alltså, vad fan sysslar du med din jävla pissrotta? Jag dödar dig. Jag dräper dig. Aj. Det här kan gå illa, hörru. Men vi gick inte att visa sönder där! Hörru. Nu är det kaos. Aj, skalbagge. Ja, du vinner inte med 16 pengar, vad som jag gjorde häromdagen. Nej, men det var ju för att jag var ouppvärmd. Nej. Nu har jag en raket i truten, så är det. Nu har jag ingenting i truten. Nej, men du, lille vän. Sitta här och orma sig. Nej, sat. Balkongs rally. Kom igen. Hallå. Makes no sense att du överlever det där. Alltså på men riktigt. Jag är ju ninja, vet du. Rövtratt, där var du. Rövtratts ninjan. Jag sprängde mig själv. Det gjorde du det. Varsågod. Nej, hej, hej. Hej, hej. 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 Men du siktar inte, fick jag. Nej, det är sant. Det är massa ormar där nere. Det är jättejobbigt. Jag fattar inte hur du inte har dött den. Hur har du inte dött den, Figgen? Det är för jag är mysig. Ja, men hur? Det roliga var att när du slog så där så skakade skärmen till. Vad roligt. Figgen, hur kan du inte ha dött den? Är det ingen som inser hur jävla dåligt det här spelet är? Ha? Är det ingen som fucking inser det med det här laget? Nej, det är bara du. Aj, aj. Jaha? Ja, håll käften! Bli inte förvånad över att du fucking dör. Jävla skitspel. Vad håller du på med? Jag gömmer mig från dina äckliga pistolskott! Nej! En pistol kvar! Den tar jag! Nej, den tar du! Varsågod, nu kommer det nya! Gud i helvete! Pure skill! Jag fucking orkar inte! Åh oh, nej! En dagel då. Ja, det är ingen fara. Det är tydligt. Det här är din. Den här kan du. Jag vill ha bara sagt det att det var inte jag som hoppade ner. Nej. På min skärm så var jag inte ens fucking nere, kan jag säga.
Synd. Ja, det är som vanligt. Ah! Ja, sista matchen nu då. Lika eller jag vinner. Du är så jävla dålig. Vad säger du i Fortnite? Sista killen jag har 10 HP. Ja, men vad fan? Sista killen, du, jag leder med fucking 11 slag, tänkte jag säga. 11. Ja, lika, vad bra. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna en kommentar. Tryck dem upp och glöm inte att prenumerera. Så ses vi imorgon i något helt annat. Ja, inte det här skitspelet i alla fall.